Det blir inga chockhöjda bostadskostnader nästa år. En majoritet i riksdagen vill nu skjuta på besparingarna. Både Socialdemokraterna och Ny demokrati säger nej till minskningen av bostadssubventionerna. Och hyresgästerna andas ut. Ja, det innebär att kanske fler människor slipper känna sig hotade att tvingas att flytta ifrån sina bostäder. Att man kan känna ett lugn inför framtiden, åtminstone temporärt. Tror du att i förhandlingarna sen med fastighetsägare och bostadsbolag kan man använda det här i ändå så att det kommer att komma som nedskärningar för att förhandla upp hyrorna? Nej, det kan man definitivt inte eftersom vi förhandlar ut efter de kostnader som de facto finns och ingenting annat. Så vad framtiden kommer att innebära, det får vi diskutera den dagen när det kommer. Men som du ser nu så är det värsta hotet undanröjt. Ja, ett av hoten kan vi säga är borta. Utrikes. En 16-årig pojke sköts idag ihjäl av israeliska soldater i en by på den av Israel ockuperade västra Jordanstranden. Militären öppnade eld när en grupp ungdomar kastade sten på soldaterna. Samtidigt uppger palestinska källor att 7 människor skadats vid sammandrabbningar i den ockuperade Gazaremsan. 4 av de skadade där var yngre än 12 år. Och i Sydafrika meddelade polisen idag att den vite högerpolitiken Clive Darby Lewis ska ställas inför domstol på onsdag. Han är misstänkt för mordet på den svarte kommunistledaren Chris Hani. 2 dagar har gått sedan den serbiska regeringen i Restjugoslavien stoppade sitt stöd till serberna i Bosnien. Men blockaden har inte haft någon effekt. Ledaren för de bosniska serberna sa i amerikansk tv idag att hans soldater inte har några problem att få fram vapen och ammunition. We are trading with some of our enemies too. Who's that? Both. Muslims and Turks. You can buy anything even during the war. Karadzic sa också att de bosniska serberna kommer att sluta kriga så fort de garanteras sammanhängande landområden i Bosnien. Vance-Oven-planen är död, sa serbledaren. Tidigare idag diskuterade president Clinton ett militärt ingripande med sina toppministrar i Washington. Presidenten trodde att USA och EG-länderna skulle bli överens om ett ingripande inom de närmaste dagarna. Enligt Clinton koncentreras diskussionerna kring begränsade luftangrepp mot serbiska ställningar i Bosnien och ett eventuellt hävande av vapenembargot mot den bosniska regeringen. Ungefär så långt man kan komma från de ofattbara grymheterna i krigets Bosnien. Men engagemanget i Lilla Anderslöv i Skåne är det minsann inget fel på. Idag var det loppmarknad och vartenda öre går till UNICEFs barnfond och till de små oskyldiga offren för kriget. Och nästan alla i det lilla samhället ställde upp idag för att dra sitt strå till stacken. Vad säljer du för något? Jag säljer en groda och en grej från Nordpolen som jag fick av polackerna. Det är ett nummer 100 och så får du 10 kronor tillbaka. Hur går det? Det går jättebra. 100 stycken har åkt och det står fler på kö här så vi har fått in mycket pengar. 48 153 kronor fick man in idag. Hur gick det? Kunde du sälja grodan? Nej. Vad beror du det på? Alla var där borta vid hästen. Ja, det finns mycket som konkurrerar med grodor när det är så fint väder ute. Mm. Det är många som njuter av den här härliga tidiga sommaren, men andra förbannar det torra varma vädret. Blir någon regn kan man undra. Prognosen kommer strax. Mm. Ha det så skönt i solen imorgon, ni som är lediga. Men glöm inte nyheterna sen, 19:22. På de flesta håll har det varit klart väder idag, men en del moln har i alla fall rört sig, framförallt över Norrlands norra och västra delar. Molnen här, de rör sig nu vidare österut. I landets södra halva har så lite tunna moln varit synliga och en annan regnskur på en del håll, åska, det har det också blivit. Och imorgon så fortsätter vårt senaste högtryck att dominera vädret. Under morgonen en del moln som skymmer solen på flera platser här ut med Norrlandskusten.
Och lite höga tunna moln också i de västra delarna vid gränsen mot Norge. Men annars uppehåll och sol. På en del platser från en alldeles molnfri himmel. Och temperaturerna de stiger snabbt under morgonen. Sen senare under dagen så väntas enstaka skurar i delar av Götaland här. Möjligen så kan det också bli lite åska då lokalt. Därtill blåsigt i söder, framförallt utåt kusterna. I hela landet höga temperaturer under morgondagen. En svag kallfront drar fram över Norrland på måndag med någon lätt skur här som följd. Och i landets södra halva uppehåll och soligt. På tisdag då väntas kallfronten ha nått ner över södra Sverige med någon skur här då. Men i större delen av landet så verkar det ändå bli uppehåll. Lite mer fart väntas över väderfronten som kommer från nordväst på onsdag. Den tar med sig lokala skurar till Norrland och lite snö här till fjälltrakterna. Men de östra kusttrakterna och även södra Sverige får fortsatt uppehåll. I Europa idag ska vi se Frankrike har haft en mulen dag med regn på en del platser. Annars har solen varit framme och värmt på de flesta håll. Så ser det ju inte riktigt ut här. Men senare i eftermiddag så kom det skurar med åska på många platser. De häftigaste i delar av Italien och på Balkan. Och här hemma väntar oss alltså en ny torrperiod i framförallt södra Sverige. Och faran för skogsbränder ökar. Ta försiktigt med elden. Hej då.